Hej, det är jag som är Mabel och idag är jag här med Petra Starr. Jag ska åka med Harry Styles på hans turné och alltså, det är ju svårt att gå från ett band som typ One Direction och liksom göra en solokarriär och han är ju verkligen lyckats. Jag tycker att det är viktigt att vara öppen med psykisk ohälsa för att om jag pratar om det så kommer andra prata om det och om jag inte hade ångest och depression och grejer så skulle jag inte vara den jag är och hoppas att folk kan se det som en fin grej också. Det här är en bild på mig när jag är kanske 5-6 år och jag håller i en kanin som vi faktiskt hyrde över sommaren. Alltså bara för att jag ville ha en kanin på vårt landställe. Min första kyss var på en hemmafest. Jag minns inte hur gammal jag var men jag minns att Titanium spelades. Och att vi var satt på en soffa och det var så mycket folk runt omkring och alla bara oh my god, kolla. Men ja, det var en stor kväll. Men det är ju det här, det är the smolder liksom. Så att puta med läpparna liksom i en riktigt jävla stark blick. Det är den här. Ja, lite så. Exakt.